Stockholm så har vi en fulltalig nyhetspanel. Ja. Hej Björn och Eva också. Hej. Mm. Vi måste börja och prata om det som hände, det vi såg i riksdagen här tidigare i veckan. Det var misstroende, Sverigedemokraterna väckte det mot justitieminister Morgan Johansson. Fick snabbt med sig sina lärare. Och det där ledde till en ganska hård debatt i riksdagen. Och sen föll ljuset på Kakabavet som vi ser där. Och sen satt Morgan kvar. Eva, var du imponerad av den här föreställningen? Jag är så fruktansvärt lite imponerad, så faktiskt besviken på både Ulf Kristersson och Magdalena Andersson. Normalt är man ju besviken på en av dem. Men den här gången tycker jag att bägge två bara visade monumentalt omdömeslöshet. Det börjar med, om vi tar Ulf Kristersson då, om vi börjar med honom, så brukar han ju vilja vara den vuxna i rummet. Och ja, tack, jag hade väldigt gärna velat se honom som den vuxna i rummet, som hade kunnat säga att nej, jag gillar ju inte Morgan Johansson, men jag vill byta hela regeringen. Och framförallt så vill jag att han ska kunna räkna vad händer om han försöker avsätta Johansson och Magdalena Andersson sen triggar med hela regeringen. Jo, det är Kakabave, en enda politisk riksdagsledamot som sätter stopp. Och sätter också stopp för det som Kristersson mest av allt vill, nämligen att ta Sverige in i NATO. Han borde ha räknat ut det. Han inte kunnat räkna ut det. Kan men tänk om man kunde räkna ut det, men gjorde det ändå? Ja, det är en intressant fråga. Mm. Då tycker jag kanske att han är ännu mer omdömeslös. Men sen har du Magdalena Andersson som uppenbarligen topplocket gick uppenbarligen. Hon blev förbannad. Och det kan man ju ha sympati för ibland, men kanske inte om man är statsminister. Mm. Och kanske inte heller att man står på ett amerikanskt landstigningsfartyg i centrala Stockholm och snackar skit om den som möjligen skulle bli nästa statsminister inför hela världen. Det är inte snyggt. Jag ska vilja liksom konflikt ska man hålla inom familjen på något sätt. Så de skulle sansat sig på båda bägge just den ena är statsministern, den andra skulle kunna bli. Jag förväntar mig av en statsminister någon form av eftertanke, mognad, klokskap. Jo, men det tycker jag att i och för sig att Magdalena Andersson visar. Alltså den stora skulden, jag håller med om det, stora skulden ligger ju hos dem som hakade på SDs missbruk av misstroendeförklaringsinstitutionen. Det är det skarpaste vapnet som finns i det parlamentariska systemet, och det är bara att titta på vad som har hänt sedan Sverigedemokraterna har kommit in i riksdagen. Det har ökat exponentiellt. Och de kan gärna hålla på, därför att de tittar historiskt och ser, så är de flesta, så är det bara Sverigedemokraterna som hakar på. De använder det som ett politiskt instrument när det i själva verket är till som de till annat. Nämligen ett instrument för att få bort en minister som har misskött sig av andra anledningar, inte på grund av den politik man driver. Och de har väckt misstroende sedan 2015, så att kurvan har gått så här. Och det stora felet nu ligger i att moderater, liberaler och kristdemokrater hakar på den här huliganismen. Ja. Men Eva lanserar ju ett fel till som Magdalena Andersson gör, nämligen att göra kabinettsfrågor. Nej, men det är ju rimligt i det här fallet, eftersom att misstroendeförklaringen gäller inte att Morgan Johansson har grovt personligen misskött sig på ett sätt som den här institutionen är till för, utan den handlar om regeringens politik. Men kan man inte bara dra slutsatsen att det funkar? Man fick ju bort en statsminister för inte så länge sedan. Ja, men nu fick man inte det. Och det som funkar gör det på lång sikt definitivt inte, därför att det här raserar demokratins skyddsräcken. Mm. Man missbrukar de oskrivna reglerna i det parlamentariska systemet. Fan, det är allvarligt. Jag har väl varit en av de skyldiga till misstroende voteringar. Jag har väckt frågan en gång, tror jag. Men jag tycker väl också, kanske framför allt på grund av att vi har val om 3 månader, så är det ju väldigt märkligt att väcka ett misstroendevotum nu. Ja, men hur tänkte man då? Nej, men alltså, från Sverigedemokraternas sida så kan jag tänka mig att man är mer eller mindre desperat av att komma fram i skuggan och visa fram fötterna, visa att man är det mesta oppositionspartiet och så. Och från de övriga i det blocket så känner man att man kan inte riskera att tappa väljare till Sverigedemokraterna genom att inte haka på. Så att det är väl fullt förståeligt valrörelsetaktiskt från deras sida. Men jag är ju också helt förbluffad över att man gör en kabinettsfråga av det, att och jag tycker det är tragiskt att man bedriver politik på det sättet. Och resultatet av detta var precis som du sa, Eva, att ljuset föll då på Kakabave, avhoppad vänsterpartist och så kallad vilde nu. Är det rimligt överhuvudtaget? Fast, vad säger ni om det? Om man lämnar ett parti så är man kvar i riksdagen.
Är det rimligt så som vi har det? Man är ju personligen vald som det är idag. Vad jag tycker inte är rimligt är att man gör från regeringssidan enskilda avtal om svensk utrikespolitik med en enda riksdagsledamot. Mm. Sen är det en annan aspekt av det här, och det tycker jag att jag tycker det är synd om Finland som blir indragen i den här omdömeslösheten. Och det hela deras NATO, de har ju bråttom in i NATO. Mm. Hela den, ja, men om jag vore finländare idag så skulle jag vara rätt sur på Sverige. Jag skulle vara sur på Sveriges statsminister och på Sveriges största oppositionsledare och undra vad det är för sällskap de har hamnat i. Men det är de ju också. Det pratade vi om här för några veckor sedan, att finnarna tycker ju inte Sverige har gjort sitt fotarbete, och det håller jag helt med dem om. Det här är ju, jag menar, den här situationen, hur den nu uppkom, pekar ju på en fundamental brist i den svenska NATO-processen, nämligen att vi hade tydligen inte räknat med att Turkiet skulle agera på det här sättet, oavsett nu om vi har Amineh Kakabaveh. Så nämns Turkiet ett par gånger i den här rapporten som ligger till grund för beslutet som stressades fram på någon månad. Och det här sätter ju den situationen i en blixtbelysning. Nu har vi en ledamot i Sveriges riksdag, Amineh Kakabaveh, som faktiskt säger sanningen om vilken skurkstat Turkiet är. Och hon betraktas nu närmast som en slags nationell säkerhetsrisk på grund av det. Och det är absurt. Hörrni, vi tänkte stanna kvar i politiken och prata om den så kallade toalettskandalen som engagerat. Ja, det tänkte vi göra. Det var Uppdrag granskning, en gammal hedlig journalistisk produkt. Det här är så underbart, Uppdrag granskning. Du har ju alla ingredienserna. Du har ju reporten som jagar han som går med ryggen och försvinner och som stänger en dörr. Och du har den här fantastiska toaletten och hela epitetet. Toalettskandalen gör ju att, liksom, vad är det för mer? Bedrageri med bostadsbidrag i skatteutskottet. Hur kul är det på en skala med toalettskandalen? Det är ju bokstavligen fotarbete också. Det är reporten Rickard Aschberg som alltså mäter upp hur lång tid det skulle ta att gå till dasset. Tajmar. 8 minuter. Men du har rätt i att det också var extra pikant att det var skatteutskottet, och det var ju inte bara ordförande då som gick 8 minuter till toaletten, utan det var ju också moderaten Helena Bouveng som i talarstolen hade sagt så här: kriminella använder idag falska adresser för att tillskansa bidrag och välfärdstjänster som man egentligen inte har rätt till. En av de mer övergripande risker som statliga utredningar har identifierat är att uppgifter som registreras i folkbokföringsdatabasen inte speglar de verkliga förhållanden, och att dessa felaktiga uppgifter därefter ligger till grund för beslut om utbetalningar från våra välfärdssystem. Alltså, det här är så fantastiskt. Det är liksom, dels så tycker jag rent moraliskt så är det oförståeligt för mig hur man kan agera så. Jag tycker att sitter man i riksdagen, det är liksom något av det finaste förtroende man kan få. Och då bör man också vara mån om att förvalta det och också inse att de regelverk man har är ju till för att så många som möjligt ska kunna sitta där under vettiga villkor och klara av det. Och det ska inte missbrukas. Men just, alltså rent taktiskt, jag menar, samma granskning gjordes förra valrörelsen. Och i samband med det valet så ändrade vi dessutom lagen så att man måste vara skriven där man faktiskt bor. Det är olagligt att inte vara det längre. Förtydligt att det Helena Bouveng säger det. Det är ungefär en beskrivning av, ja, men, av vad hon har gjort själv. Ja, men precis. Ja. Fast hon då kanske anser att det var okej i ett annat sammanhang. Jag vet inte. Jag är inte insatt i hennes resonemang, men det ser ju onekligen väldigt, väldigt illa ut. Och hon har ju också förklarat att jag har bett om ursäkt för fel. Men inte avgått. Varför gör hon så här då? Ja, men jag blir inte så, alltså, det är klimatförändringar som bara galopperar fram. Vi har dubbelt så mycket koldioxid i luften nu som för vad det nu kan ha varit 100 år sedan. Och vi har den här otroliga krisen med Ukraina, för inte kriget med Ukraina. Och så har vi då, alltså jag blir inte så upprörd. Jag tycker lite att det är lite underhållande, och så tycker jag återigen att det är dåligt omdöme, men jag blir liksom inte vaken på nätterna av det här. Jag alltså, skrattar det lite. Det handlar ju om också vilket... Ja, men du har rätt. Alltså i grunden handlar det om demokratin och om förtroendet för de folkvalda, förtroendet för de som sitter och stiftar lagar, att de följer det de själva gör. Det handlar ju inte minst om förtroende här. Ja, men alltså, jag är jätteglad att du lyfter klimatkrisen, Eva. Jag håller helt med dig där. Men i grunden så är det ju... vad det här visar är ju just att den hederliga journalistiken, hur viktig den är för demokratin faktiskt. För där, precis som du säger, Paula, där handlar det om tilliten till demokratin. Och det kan verka kanske futtigt. Men det här är grundläggande, alltså, att de som stiftar lagarna följer dem också. Och det kan man visa då genom att titta på kvittojournalistik, kallas det ibland föraktfullt. Rickard Aschberg är mästare i den genren, han visar det än en gång här. Mm.
Och faktiskt. Att gå över åkrar. Ja. Alltså, det är och han kallar ju till och med, han kallar ju till och med dit en brunnsexpert, ja, för att döma ut den här brunnen som han säger att han använder. Ja, det var bra. Det var ett bra reportage. Ja. Vad tycker ni om gänget som ska sommarprata den här sommaren då? Lite daterat kändes det i år, tycker jag. Det var min kollega Matilda Kjellén i DN i morse skrev. Jag tyckte det var spot on faktiskt. Att det här kändes som den lista som borde ha varit för kanske 2 år sedan. Det känns som ett... Jag kände inte... Alltså, normalt sett så brukar jag pricka av rätt många som är bara känns... Åh, vad begåvat! Mm. Och då slår det med tanken att det kanske är jag som liksom inte börjar hänga med längre. Som inte fattar vem som är vem och varför. Men jag hittar ju några roliga. Eller sådana jag absolut... Man hittar alltid några som man absolut vill lyssna på. Har du någon favorita? Nej, men jag vill ju lyssna på Gudrun Persson, såklart. Jag vill ju lyssna på Karin Stöckel som är ju gruvarbetare. För att hela norra Sverige och hela det tycker jag är kul. Jag vill lyssna på Emanuel Karlsten som är journalist. Jag vill lyssna på Katrin Marsall, journalist. Jag är lite nördig, det hör ni. Ja. Journalistfixerad. Ja, lite gruva och lite sånt. Lite peppade efter Uppdrag granskning. Ni andra då, har ni några favoriter? Alltså, jag blir väl glad om jag hinner ha lugn och ro nog att lyssna överhuvudtaget. Det har jag nog inte gjort på många somrar, sitta och bara ta det lugnt. Det är liksom sommarlovskänsla från när jag var liten, att ha möjlighet att... lyssna på sommaren. Och skrapa ett fönster och lyssna. Ja, men... så. Ja. Vi har nu fått också nämna någon. Mm. Ja, nej, men jag lyssnar gärna på min DN-kollega då, Amat Levin, som har skrivit boken Svart historia, som ger ett självklart men samtidigt hittills dolt perspektiv på världen och verkligheten. Ja. Eller när listan kommer, då jag är tror att vi... här officiellt i alla fall. Det är härligt. Vi tackar för kaffet idag. Då äntligen så har vi en fulltalig nyhetspanel. Ja. Hej Björn och Eva också. Hej. Mm. Vi måste börja och prata om det som hände, det vi såg i riksdagen här tidigare i veckan. Misstroende Sverigedemokraterna väckte det mot justitieminister Morgan Johansson. Fick snabbt med sig sina lerade. Och det där ledde till en ganska hård debatt i riksdagen och sen... följ ljuset på Kakabavet som vi ser där och sen satt Morgan kvar. Eva, var du imponerad av den här föreställningen? Jag är så fruktansvärt lite imponerad och så faktiskt besviken på både Ulf Kristersson och Magdalena Andersson. Normalt är man ju besviken på en av dem, men den här gången tycker jag att bägge två bara visade monumentalt omdömeslöshet. Det börjar med, om vi tar Ulf Kristersson då, om vi börjar med honom. Så brukar han ju vilja vara den vuxna i rummet. Och ja, tack, jag hade väldigt gärna velat se honom som den vuxna i rummet. Som hade kunnat säga att jag gillar ju inte Morgan Johansson, men jag vill byta hela regeringen. Och framförallt så vill jag att han ska kunna räkna vad händer om han försöker avsätta Johansson och Magdalena Andersson sen triggar med hela regeringen. Jo, det är Kakabave, en enda politisk riksdagsledamot som sätter stopp. Och sätter också stopp för det som Kristersson mest av allt vill, nämligen att ta Sverige in i NATO. Han borde ha räknat ut det. Hade han inte kunnat räkna ut det? Jag tänker om han kunde räkna ut det, men gjorde det ändå? Ja, det är en intressant fråga. Mm. Då tycker jag kanske att han är ännu mer omdömeslös. Men... sen har du Magdalena Andersson som uppenbarligen topplocket gick uppenbarligen. Hon blev förbannad. Och det kan man ju ha sympati för ibland, men kanske inte om man är statsminister. Mm. Och kanske inte heller att man står på ett amerikanskt landstigningsfartyg i centrala Stockholm och snackar skit om den som möjligen skulle bli nästa statsminister inför hela världen. Det är inte snyggt. Jag ska vilja liksom, konflikter ska man hålla inom familjen på något sätt. Så de skulle sansat sig på båda håll? Bägge två, just, den ena är statsminister och den andra skulle kunna bli. Jag förväntar mig av en statsminister någon form av eftertanke, mognad, klokskap. Jo, men det tycker jag att, i och för sig att Magdalena Andersson visar. Alltså, den stora skulden, jag håller med om det. Stora skulden ligger ju hos dem som hakade på SDs missbruk av misstroendeförklaringsinstitutionen. Det är det skarpaste vapnet som finns i det parlamentariska systemet, och det är bara att titta på vad som har hänt sedan Sverigedemokraterna har kommit in i riksdagen. Det har ökat exponentiellt. Och de kan gärna hålla på, därför att de tittar historiskt och ser, så är de flesta så är det bara Sverigedemokraterna som hakar på. De använder det som ett politiskt instrument när det i själva verket är till som de till annat, nämligen ett instrument för att få bort en minister som har misskött sig av andra anledningar, inte på grund av den politik man driver. Och de har väckt misstroende sedan 2015 så att kurvan har gått så här. Och det stora felet nu ligger i att moderater, liberaler och kristdemokrater hakar på
den här huliganismen. Ja. Men Eva lanserar ju ett fel till som Magdalena Andersson gör, nämligen att göra kabinettsfråga. Nej, men det är ju rimligt i det här fallet eftersom att misstroendeförklaringen gäller inte att Morgan Johansson har grovt personligen misskött sig på ett sätt som den här institutionen är till för, utan den handlar om regeringens politik. Men kan man inte bara dra slutsatsen att det funkar? Man fick ju bort en statsminister för inte så länge sedan. Ja, men nu fick man inte det. Och det som funkar gör det på lång sikt definitivt inte, därför att det här raserar demokratins skyddsräcken. Man missbrukar de oskrivna reglerna i det parlamentariska systemet. Fan, det är allvarligt. Jag har väl varit en av de skyldiga till misstroende voteringar. Jag har förklarat eller väckt frågan en gång, tror jag. Men jag tycker väl också, kanske framför allt på grund av att vi har val om 3 månader, så är det ju väldigt märkligt att väcka misstroendevoten nu. Ja, men hur tänkte man då? Nej, men från Sverigedemokraternas sida så kan jag tänka mig att man är mer eller mindre desperat över att komma fram i skuggan och visa framfötterna, visa att man är det mesta oppositionspartiet och så. Och från de övriga i det blocket så känner man att man kan inte riskera att tappa väljare till Sverigedemokraterna genom att inte haka på. Så att det är väl fullt förståeligt valrörelsetaktiskt från deras sida. Men jag är ju också helt förbluffad över att man gör en kabinettsfråga av det, att... Och jag tycker det är tragiskt att man bedriver politik på det sättet. Och resultatet av detta var precis som du sa, Eva, att ljuset föll då på Kakabave, avhoppad vänsterpartist och så kallad vilde nu. Är det rimligt överhuvudtaget? Vad säger ni om det? Om man lämnar ett parti så är man kvar i riksdagen. Är det rimligt så som vi har det? Man är ju personligen vald som det är idag. Vad jag tycker inte är rimligt är att man gör från regeringssidan enskilda avtal om svensk utrikespolitik med en enda riksdagsledamot. Sen är det en annan aspekt av det här, och det tycker jag att jag tycker det är synd om Finland som blir indragen i den här omdömeslösheten. Och det hela deras NATO, de har ju bråttom in i NATO. Mm. Hela den, ja, men om jag vore finländare idag så skulle jag vara rätt sur på Sverige. Jag skulle vara sur på Sveriges statsminister och på Sveriges största oppositionsledare och undra vad det är för sällskap de har hamnat i. Men det är de ju också. Det pratade vi om här för några veckor sedan, att finnarna tycker ju inte Sverige har gjort sitt fotarbete, och det håller jag helt med dem om. Det här är ju, jag menar, den här situationen, hur den nu uppkom, pekar ju på en fundamental brist i den svenska NATO-processen, nämligen att vi hade tydligen inte räknat med att Turkiet skulle agera på det här sättet, oavsett nu om vi har Amineh Kakabaveh. Så nämns Turkiet ett par gånger i den här rapporten som ligger till grund för beslutet som stressades fram på någon månad. Och det här sätter ju den situationen i blixtbelysning. Nu har vi en ledamot i Sveriges riksdag, Amineh Kakabaveh, som faktiskt säger sanningen om vilken skurkstat Turkiet är. Och hon betraktas nu närmast som en slags nationell säkerhetsrisk på grund av det. Och det är absurt. Hörrni, vi tänkte stanna kvar i politiken och prata om den så kallade toalettskandalen som engagerat. Ja, det tänkte vi göra. Det var Uppdrag granskning, en gammal hedlig journalistisk produkt. Det är ju så underbart Uppdrag granskning. Du har ju alla ingredienserna. Du har ju reporten som jagar han som går med ryggen och försvinner och som stänger en dörr. Och du har den här fantastiska toaletten och hela epitetet. Toalettskandalen gör ju att, liksom, vad är det för mer? Bedrägeri med bostadsbidrag i skatteutskottet. Hur kul är det på en skala med toalettskandalen? Det är ju bokstavligen fotarbete också. Det är reporten Rickard Aschberg som alltså mäter upp hur lång tid det skulle ta att gå till dasset. Tajmar. 8 minuter. Men du har rätt i att det också var extra pikant att det var skatteutskottet, och det var ju inte bara ordförande då som gick 8 minuter till toaletten, utan det var ju också moderaten Helena Bouveng som i talarstolen hade sagt så här: kriminella använder idag falska adresser för att tillskansa bidrag och välfärdstjänster som man egentligen inte har rätt till. En av de mer övergripande risker som statliga utredningar har identifierat är att uppgifter som registreras i folkbokföringsdatabasen inte speglar de verkliga förhållanden, och att dessa felaktiga uppgifter därefter ligger till grund för beslut om utbetalningar från våra välfärdssystem. Alltså, det här är så fantastiskt. Det är liksom, dels så tycker jag rent moraliskt så är det oförståeligt för mig hur man kan agera så. Jag tycker att sitter man i riksdagen, det är liksom något av det finaste förtroende man kan få. Och då bör man också vara
mån om att förvalta det och också inse att de regelverk man har är ju till för att så många som möjligt ska kunna sitta där under vettiga villkor och klara av det. Och det ska inte missbrukas. Men just alltså rent taktiskt, jag menar, samma granskning gjordes förra valrörelsen. Och i samband med det valet så ändrade vi dessutom lagen så att man måste vara skriven där man faktiskt bor. Det är olagligt att inte vara det längre. Förtydligt att det Helena Boeng säger det. Det är ungefär en beskrivning av vad hon har gjort själv. Ja, men precis. Ja. Fast hon då kanske anser att det var okej i ett annat sammanhang. Jag vet inte. Jag är inte insatt i hennes resonemang, men det ser ju onekligen väldigt, väldigt illa ut. Och hon har ju också förklarat att jag har bett om ursäkt för fel. Men inte avgått. Men inte avgått. Varför gör hon så här då? Ja, men jag blir inte så... Alltså, det är klimatförändringar som bara galopperar fram. Vi har dubbelt så mycket koldioxid i luften nu som för vad det nu kan ha varit 100 år sedan. Och vi har den här otroliga krisen med Ukraina, för inte kriget med Ukraina. Och så har vi då, alltså jag blir inte så upprörd, jag tycker lite att det är lite underhållande och så tycker jag återigen att det är dåligt omdöme, men jag blir liksom inte vaken på nätterna av det här. Alltså, jag skrattar det lite. Det handlar ju om också vilket... Ja, men du har rätt. Alltså i grunden handlar det om demokratin och om förtroendet för de folkvalda, förtroendet för de som sitter och stiftar lagar, att de följer det som de ska göra. Det handlar ju inte minst om förtroende här. Ja, men alltså, jag är jätteglad att du lyfter klimatkrisen, Eva. Jag håller helt med dig där. Men i grunden så är det ju... Vad det här visar är ju just att den hederliga journalistiken, hur viktig den är för demokratin faktiskt. För där, precis som du säger, Paula, där handlar det om tilliten till demokratin. Och det kan verka kanske futtigt. Men det här är grundläggande, alltså, att de som stiftar lagarna följer dem också. Och det kan man visa då genom att titta på kvittojournalistik, kallas det ibland föraktfullt. Rickard Aschberg är mästare i den genren, han visar det än en gång här. Mm. Och faktiskt. Att gå över åkrar. Ja. Alltså, det är och han kallar ju till och med dit en brunnsexpert för att döma ut den här brunnen som han säger att han använder. Ja, det var bra. Det var ett bra reportage. Ja. Vad tycker ni om gänget som ska sommarprata den här sommaren om? Lite daterat kändes det i år, tycker jag. Det var min kollega Matilda Kjellén i DN i morse skrev. Jag tyckte det var spot on faktiskt. Att det här kändes som den lista som borde ha varit för kanske 2 år sedan. Det känns som ett... Jag kände inte... Alltså, normalt sett så brukar jag pricka av rätt många som är bara känns... vad begåvat! Mm. Och då slår det med tanken, det kanske jag som liksom inte börjar hänga med längre. Som inte fattar vem som är vem och varför. Men jag hittar ju några roliga. Eller sådana jag absolut... Man hittar alltid några som man absolut vill lyssna på. Har du någon favorit då? Nej, men jag vill ju lyssna på Gudrun Persson, såklart. Jag vill lyssna på Karin Stöckel som är ju gruvarbetare. För att hela norra Sverige och hela det tycker jag är kul. Jag vill lyssna på Emanuel Karlsten som är journalist. Jag vill lyssna på Katrin Marsal, journalist. Jag är lite nördig, det hör ni. Ja. Journalistfixerad. Ja, lite gruva och lite så. Lite peppade efter Uppdrag granskning. Ni andra då, har ni några favoriter? Alltså, jag blir väl glad om jag hinner ha lugn och ro nog att lyssna överhuvudtaget. Det har jag nog inte gjort på många somrar, sitta och bara ta det lugnt. Det är liksom sommarlovskänsla från när jag var liten, att ha möjlighet att... lyssna på sommaren. Och skrapa ett fönster och lyssna. Ja, men... Vi har nu fått också nämna någon. Mm. Ja, nej, men jag lyssnar gärna på min DN-kollega då, Amat Levin, som har skrivit boken Svart historia och som ger ett självklart men samtidigt hittills dolt perspektiv på världen och verkligheten. Ja. När listan kommer, då är sommaren här officiellt i alla fall. Det är härligt. Vi tackar för kaffet idag. Okay.